Ja, Mumintrollen. Ni hör ju själva. Som stora, mjuka spermabollar skuttar de omkring och låtsas vara finkultur för barna. Va? Det blir ett barn begriper att de här trollen präglas av starka homoerotiska budskap. Det är fullklart. Jajamän. Hur menar du nu? Alltså det finns ingenting i de här böckerna som tyder på en vanlig, sund heterosexualitet. Alltså Mumin, han har en flickvän i Snorkfröken. Men det enda Mumin gör är att han går omkring och längtar efter snusmumriken. Som kommer till Mumindalen om våren med lite hudkräm i knävecken. För på vintern då har snusmumriken varit på i Bremen på gayfestival och klätt ut sig till handbollsdomare. Alltså det går inte att prata med en gång. Det är helt otroligt. Men det här har nog inte läst en enda Muminbok. Du, man måste läsa mellan raderna. Mellan raderna, där står det helt andra saker. Alltså Muminpappan, han längtar till havet hela tiden. Han längtar till havet hela tiden. Det vet man vad som händer på båtarna till sjöss. När sjömän ska krypa till kojs, det är inte bara att hålla handen och nojsa lite. Nej, det är hård homo. Med en stor torsk i munnen så här. Så trycker de upp den mot relingen. Och så kommer styrman på besök. Och har du otur så kommer självaste skepparen med båtshaken. Eller kocken med kryddburken. Och det gungar och alla dricker rå. Nej, ström och brännvin och börjar sjunga. What shall we do with a drunken sailor? Let's fuck him. Och så trycker... Ja, allt okej? Okay. Jag har inga problem. Jag känner mig bara lite ensam här. Ska vi bryta? Det är inga problem. Han heter Ola. Han var skeppsgosse. Han låg på en kassa utanför Kuba låg vi. I fyra veckor. Det uppstod saker. Det hände saker här inne. Det kan jag lova dig. Oj. Brevväxlade ett halvår sedan. Så jag har inte hört ett ljud av honom. Usch, så här blir sentimental. Mumin ska man inte läsa för barn. Det hör hemma på bastuklubbarna. Så är det bara. Punkt slut. Bort med skiten.